Så, här ser så jag en figur som visar funktionerna G och F. Här har jag f av x och här har jag g. av x. Och Sen har jag en ny funktion h så gäller det att h av x är lika med f av av x x. minus g av x. och jag ska bestämma h. prim Så Jag ska på något sätt derivera den här funktionen h och sen räkna ut värdet. Och Nu tänkte jag göra en liten ruta som ingenting har med själva uppgiften att göra. Kom ihåg det här. Det här har ingenting med uppgiften att göra. Men om vi säger att vi har en annan funktion som är a av x som är lika med 4x plus 2. Och så sen har vi en till funktion som vi kan kalla b av x. Och Den kallar vi för vi skriver 3x upphöjt till till exempel sådär. Då kan jag teckna en funktion c av x som är då a av x minus b av x sådär. och Eftersom jag vet vad a och b är så kan jag ju skriva vad det här är för någonting. Det är då 4x plus 2 minus b av x och minus den här 3x upphöjt till 5. Och nu kan jag derivera funktionen c och Då får jag derivatan på 4x som är 4. Derivatan på 2 det är 0 eftersom det är en konstant. Så Sen blir det då minus 3 gånger 5. Det är 15x upphöjt till 4. Så. Och Nu ska vi göra någonting intressant. Nu ska vi derivera funktionen a. här. Så om vi tar a'x här. Vad blir den? Derivatan på 4x den är 4. Och Sen derivatan på funktionen b b' av x. Det är då 3 gånger 5, så det är 15x upphöjt till 4. När 2an försvinner eftersom det är en konstant term. Och om vi nu tittar på vad vi skulle få om vi tog c' av x som a' av x minus, eftersom vi hade ett minustecken här i funktionen c och så sen har vi b' av x. Då skulle jag få 4 minus b'x, det är alltså 15x upphöjt till 4. Ser ni? Jag får samma resultat här. 4 där, minus 15 och minus 15. Så, Jag ska ta bara och sluta den där parentesen. Så, Som ingenting har, som sagt, med själva själva uppgiften att göra utan bara för att visa med ett exempel att det verkligen är så här. Så om jag vet att H av x är lika med F av x minus g av x x g då är det så att H av x är detsamma samma som F-prim av X-G-prim minus g av x. Så det jag behöver göra här är att bestämma vad f'x är och vad g x är när x-värdet är 2. Så Vi tittar på f'2. Det här är en rät linje så därför är derivatan lika stor hela tiden. Så jag räknar ut vad den är. Vi tar, här då, vi tar den punkten och vi tar eh, den punkten där. Så när x-värdet ökar två steg så minskar y-värdet ett, två, tre steg. Så delta y genom delta x här blir minus tre genom två. Så det här är minus 1,5 om man vill skriva det i decimalform. Eller minus tre halva om man vill skriva det i i bråkform. Och sen då ska vi hitta lutningen för linjen när x-värdet är 2 för den här g av x. och Här så måste jag rita med linjal och det brukar aldrig riktigt bli bra när jag ritar. utan jag får se. Så, ja, det blev ganska bra ändå. Då ska jag försöka hitta då en punkt, den här punkten. då och så hittar jag den där punkten där någonstans och så försöker jag bestämma lutningen på den här tangenten för den här tangentens lutning är ju detsamma som kurvans lutning i den punkten. Så G prim 2 är då ungefär och så sen har vi delta y genom delta x här också och då får vi ta och räkna det här då ser vi här då, jag har den där punkten. Så y-värdet är 3. Minus y-värdet här som är 2, 4, 6, 8, 10. 1,6 minus 1,6. Och så där har vi 2. Och så sen minus 0 här. Så då får jag räkna vad det där blir. 3 minus 1,6. Vad är det för någonting? Ja, det är 1,4. 1,4 genom 2. Och 1,4 då genom 2. Det är 0,0,7. Sådär. Och då får jag att H2 är ju då detsamma som F2 minus g prim. 2, så det var då minus 1,5 plus minus, nu ska vi se, minus, det blir inte plus då, minus 0,7. Så minus 1,5 minus 0,7. Det blir då lika med, lika med minus 2,2. Så svar prim 2 är lika med minus 2,2. Sådär. Och sen det här svaret kan avvika lite grann beroende på vem man är som har ritat den här linjen och syftat lite grann. Men försök att ta värden som ligger ganska långt ifrån varandra. Man kan ta också det där värdet, till exempel den punkten. Den är också bra. Så får man ett mycket mindre avvikelse då från den, den här lutningen. då. Men försök vara noggrann när ni drar den här linjen så att den verkligen överensstämmer med den lutning som kurvan har. Så att den inte lutar åt något helt annat håll för då får ni inte poängen. Men här då så uppskattar jag det till minus 2,2.